Jag har varit med om så mycket, va. Och ett av de finaste minnena är när jag spelade Annie i Annie Get Your Gun på Skandinavium i Göteborg på 70-talet. Och då skulle vi göra den här, det är snow business, like show business på svenska då. Och då ska jag sjunga den. Och så säger Åke Falk här, berätta den här texten. Och Åke Falk var ju så stor, va. Han var ju även stor i branschen, va. Och då säger, ja, och jag börjar där så här, ja, det är få kvällar som, nej, du ska sjunga den, Barbro. Och så säger han till Karin Falk som sitter uppe vid ljusbordet. Och så säger han, jag vill ha en spot, jag har en spot där, en spot där, en spot där, en spot där. Och till slut så kommer allt ljus ner på mig. Och jag börjar, det är få kvällar som showkvällar. Och det är så kvällar ska vara. Alltså, fånga fina människor i min närhet.